nej, men det gjorde det. Det har funkat nu i 11 år. Peter delar ju lite grann redan min story då. Eller det jag fick göra det. Kan vara vad som helst. Har du ont i huvudet, nacken, knäna? Någon dold smärta, någonting som plågar dig just nu. Vad som helst. Ja. Och sen frågar hon vad det är. Vill du följa Jesus? Ja. Vem är Kristus? Och så upp. Jag med. Halleluja. Tack Jesus. Vi kan gå upp här nu. Halleluja. Och nu upp här. Så jag vill bara fråga dig. Tror du på Jesus Kristus? Ja. Vill du följa honom? Ja. Okej, på din egen bekännelse så döper jag dig just nu. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Härligt. Jag har beslutat att följa Jesus. Jag har beslutat att följa Jesus. Den enige pain is knee. Så kan du pray for that. Så bara rör du sig efter. Bara vara helt ärlig. Ja, så jag vet inte. Det, ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Men så, just nu då, du känner ingen smärta just nu? Nej, jag känner ingen smärta just nu så. Men, så mycket innan dagen, folk alltså. Fotbollsspelare, folk med dåliga ryggar, kryckor. Det är coolt. Jag lovar att höra om jag inte känner någonting. Hello, we met you here and you say that you have pain in your throat. Yes. Yeah. Have you had it for a long time or is it? No, just today. Okay. So just put your hand on his throat and command the pain to leave. In Jesus' name, I guess I'm the father of the wound. I'll take a swing at the new. So, yes, try to feel. Hey, yes, sorry, yes, good. Det var bara sjukt, va? Nej, det var seriöst. Ja, ja, yes, I know. Nej, jag är seriöst. Det var så sjukt. What happened? What happened? The pain. Yeah. Yeah. Are you happy? Yes. Yeah. What do you think this was? What do you think this was? I don't know. Explain. What happened to him? Ja, du har det bättre för dig. Guds kraft, vårt håll mitt. Så han älskade så mycket som han botade. Han lovade att han skulle bota. So we met you here, you say you have pain in your leg. Pain in your leg. Yes, yeah. Och så bara rör sig efter. Men är det helt bra? Du känner ingenting nu? Ja, det är fantastiskt. Underbart. Det är, vill du berätta vad det är som händer? Just det här, vi är ju kristna som blir Jesus stan. Vi är för kristna att vi ska stå i bilden. Du kanske tror nu väl. You here in Jönköping, you say that you have pain in your back. Yes. Yeah, because you work or something. Yes. Have you had it for a long time? About 2 years. Oh, okay. So, Karina, just put your hand on his back and command the pain to leave. And just do like this. Try to feel. Do something you can do. And try and up again. Just move. Yes. This is cool. Oh, yeah, I know. Can you berätta vad som hände? Jag la handen på Oskars rygg. Bara bak för det. Smärtan skulle gå innan vi såg precis. You here? And you say you have some back pain. Yeah, back and in my shoulders, I feel some big back pains as well. Yeah. Okay, up in the shoulders. Yeah. Okay. Just command the pain to go. And just try to move and feel. Vi tar det långt oss.
I don't know how I feel. Is the pain gone? Is it better? Yeah, kind of. Only cat, is it 100% or is it like 70 or is it? I can't really explain, but yeah. Yeah, kind of. It's gone. It's gone. You don't feel No. This is amazing. Yeah, but quite a little. I still feel a little pain. Just quite a little. Yeah. What? Do you still have a little bit? Yeah, just a little. Just put your hand on it one more time and just command a lot of pain to go. And just move again. Bit. Yeah, it's good. Yeah, it's good. Hallelujah. Give him a hug. Wow, this is good. But you are a believer of Jesus Christ, yeah? Yes, I am. Yeah, I could hear that when you say amen. This is amazing. Vi träffas här på Jönköping av sex eller någonting, va? Och du har ont någonstans? Ja. Ska du be för honom då? Det känns faktiskt lite lättare. Ja. Det är verkligen. Ja. Känns det helt bra? Nej, inte helt, men det känns mycket bättre. Ja. Kan du få bara be en gång till då? Ja, okej. Ja. Gud, fullborda det. Känns det nu då? Nu känns det faktiskt mycket lättare. Ja. Yeah. Är det helt bra? Ja. Det är ju fantastiskt. Vad vet du vad som hände då? Nej, ingen aning. Nej, men berätta du då. Ja, vi är alltså kristna som vi tror på Jesus kraft. Att han kan hela. Och det är det han har gjort nu. Han har botat dig. Ja. Och hur känns det? Det känns bra. Yeah, you say that you have back pain. Yeah. Yeah. Gunnar, just command the pain to leave. Not that we can. Och så bara röra och känna efter. Jag ska ta till honest. Ja, lite så faktiskt känns det. Lite, ja. Lägg handen på igen och så bara be igen. Bara får man be några gånger. Ska vi få se. Det här är coolt alltså. Och så bara känna efter igen. Bara röra och känna efter igen. Känner du väl? Jag vet inte. På något sätt, ja. Ja. Alltså det känns inte likadant, men jag vet inte. Får han be en gång till bara? Ja, jo, absolut, kör. Och bara befall att det sista släpper. Och så bara böj dig fram, långt fram så här, och så bara upp igen. Känn efter igen. Så upp igen. Ja, alltså. Det är bra nu va? Ja, men det är coolt. Jag ser många blir så chockade. Ja. Seriöst? Det är seriöst. Det mår bra. Ja, det är Gud som gjorde det. Det är därför det hände. Jag har inte gjort något. Det är ingen magi i de här händerna. Hello, we met you here and you say that you have pain in your back. Yes, I have. You have scoliosis. Yes. Yeah, okay. Just put your hand on his back and command the pain to leave. And just move a little bit. Try to feel. Yeah. It's good. Yeah. But is it gone? Yeah, it's better. Yeah? Yeah? I can see something is stretching your face. Yeah. Just put your hand on and thank God that he's going to fulfill what he started. Så bara rör igen och känner efter. It's bra. It's good. You're totally honest to me. You're honest to me. Yeah, it's good. Yeah. You really do. Yeah. Wow. Give him a hug. This is great. Thank you. Here and you say that you have pain in your back. Yes,
Yes. Yeah, okay. Bara lägg handen på. Put your hand on the back and command the pain to leave. Command it to leave. Jag befaller nästan att du ska lämna nu. Och så bara gör så här, rör dig. Och så känner jag efter. Och så upp igen. Ja. Det är lite. You're getting hot. Yeah. No. Yes. Put your hand on and thank God that he's going to fulfill what he started. Det ska bli en gång till bara. Yeah. And just move a little bit again. Jag har problem på vänster sida, men inte som innan. Jag rullar. Okej. Be en gång till bara. Ja. Just bring it. Och så bara känn. Try to feel it. Ja, jag lovar att jag känner bättre. Underbart. Ja. Men är det 100%? Inte 100%, men jag känner mycket. Ja. Be en gång till. Absolut. Det här är bra. Och så känner jag igen bara. Du får någon påminning igen. It's good. Jag känner bra. Ja, wow. Glory, ge en kram.